Strangers här i musiken i P3 med mig, Emma Wikström. Vi är tillbaka imorgon igen. Jag, Pontus Andersson och en ny musikexpert. Vi ska flippa och floppa, och det kan jag göra redan nu på musikens P3s hemsida. Men först, innan kvällen fortsätter, lite Ekot. Det här är P3. Här är Ekot. I Göteborg får nu 63 nyfödda barn som utsatts för mässlingssmitta på förlossningsavdelningen på Östra sjukhuset skyddande antikroppar. Det är efter att en anställd insjuknat. Och det är det 12:e mässlingsfallet på mindre än en månad i Västra Götaland. Sahlgrenska universitetssjukhuset. I Iran uppges minst 21 människor har dödats och 500 gripits i protesterna som pågått sedan i torsdags. Regimen i Iran och demonstranterna ger helt olika bilder av protesterna, enligt Ekot.